Grundtanken med begåvningsstödjande hjälpmedel är ju att barnet ska bli så självständigt som möjligt. Så man ger stöd där begåvningen inte räcker till. Det kan till exempel vara ett schema där man behöver ha hjälp med att tydliggöra hur man klär på sig. Hur man sätter på sig sina kläder ifrån början till det att man går ut genom dörren. Och då kanske man behöver ha bilder med olika typer av klädesplagg och vilken ordning man sätter på det. Man måste alltid ta reda på vad personen kan och vad den eventuellt har problem med och sen ge stöd bara där man har problem då. Så att det är väldigt olika grad. Kan man inte läsa så kan man få hjälp med att ha bilder som stöd för minnet och vad man ska komma på och göra för saker. Men kan man inte tolka bilder, då måste man ha ytterligare en nivå. Då får man ha saker som signalerar vad man ska göra istället. Så det blir möjligt för barnet att bestämma själv. Det är barnet som får makt över sitt eget liv. Jag går in till köket och så har vi högtalare där och då så trycker jag på dem. Då säger mamma meddelande om att jag ska städa och lägga ner gympakläder och ta mat. Man kunde ringa oss en halvtimme, skulle nog ringa oss 10 gånger under en halvtimme och fråga när jag kommer hem. Fast jag har talat om för henne att idag är jag i Skövde så kunde hon ändå ringa till massa kompisar och fråga, är mamma där? Fast ändå visste hon att hon hade helt enkelt glömt av vad jag var. Så det här vet hon ju nu då när jag säger till henne att hej Emily, idag är mamma på jobbet. Ring det numret då sen. Så gör hon det. Funkar jättebra. När man kommer hem och så kollar man på tavlan som man använder. Oj, jag har idrott. Det är ett schema som man kan kolla på. När man har gympa, läxa. Och sen direkt när mamma sagt något på högtalaren så kollar jag att jag har det i ordning. Då har vi skor, t-shirt, shorts, duschtvål och shampoo. Nu vet hon ju vilka grejer som hon har med sig i sin väska när hon går. De sitter ju då på den här lilla ringen då. Och då packar hon ner och hon även packar tillbaka det när hon har spelat färdigt då. Också en jättebra hjälpmedel. Sen har hon en timstock. Att det är olika tider. Om det är något program så kan man trycka på den tiden. Så kommer det fram röda prickar här. Så piper det sen. Mamma! Ja? Nu börjar Sansa Beach! Om det är klart. Det behöver inte vara det här tjatet om mamma, vad är klockan, när ska jag gå? Inget sånt, utan det har ju minskat jättemycket för henne med det. Och oss allihopa i familjen. Det har hjälpt oss allihopa. Under varje sån här knapp så finns en förprogrammerad tid. Och det finns 3 varianter av klockan beroende på vad mesta tiden är. Så är det här en 20 minuters stock, så mesta tiden är 20 minuter. 15, 10 eller 5 minuter. Och de andra har mesta tid på 60 minuter och 80 minuter. Och trycker nu på en knapp här så tänds det lysdioder. Och nu tog jag på den kortaste tiden så det är bara några stycken lampor som har tänds här. För det visar då med hjälp av lamporna som lyser om det är lång tid eller kort tid kvar. Och det här gör att jag själv som användare får kontroll över min tid. Det är jag kan vara mer förberedd på att nu är det faktiskt dags att gå och lägga sig eller att nu är det dags att gå till stan. När Frida ska baka så använder hon ett bildrecept och där ser hon i vilken ordning hon ska göra allting och vilka saker hon ska plocka fram och hur mycket hon ska ha. Mjöl har vi där. Bakhuvudet, där ja. Frida kan baka samma kaka många gånger för att bli mer och mer säker på att tolka receptet. I receptet så finns det bilder då på
färgade mått. Hon vet att hon ska ha det röda måttet till mjölet och matskedsmåttet är orange. Då är det utmärkt med orange färg i hennes recept. Hon kan tala om vad de ska ta för ingredienser och vad nästa steg är. Det är röda måttet igen. Det roliga med att baka är att det blir en så god belöning. Och den brukar Frida antingen fika på rasten tillsammans med sina student och kanske några kompisar i klassen. Eller också ta med det hem och bjuda sina föräldrar. Frida har en bärbar dator som hjälpmedel och i den har ett program som heter Clicker 3. Och det är ett sätt att ordna bilder på. Du har... I och med att Frida inte pratar med ord så kan hon använda bilderna och tala om vad hon menar eller tala om, berätta vad hon har gjort under dagen. Och du har haft gympa, ja. Hon brukar skriva dagbok från skolan vad hon har gjort och även hemma så gör hon dagbok och kan berätta vad hon gjort under helgen. Hon har ett annat program med sin dator också som heter Musse och i det kan hon göra bildspel. De har en kamera i skolan så de kan ta digitala bilder så att det blir lätt att få in bilder och göra ett bildspel. Vilket är ett roligt sätt att berätta om vad man har gjort under dagen. Jag syr på min kudde. Jag stryker. Min kudde. Jag läser. Tror att det kommer en gång till? Ja! Det går med stödjande hjälpmedel. Det är inte bara en massa prylar och saker utan det är också ett synsätt. Det är egentligen vårt sätt att se på våra medmänniskor skulle jag vilja säga. Hur mycket vi vill att alla ska kunna vara delaktiga i samhället och kunna klara sig själv och vara så självständiga som möjligt. Det är anpassning av miljön i stort. Johan han är en kille på 13 år som går i en särskoleklass. Han har ett stort problem och det är det här med tiden, att kunna hålla reda på när saker och ting sker. Och då har vi provat med en filofax med en specialvariant av blad där varje blad har sin färg utifrån veckodagarna. Och den har han haft nu ett antal år och är väldigt trygg med den. Han kan ha börjat skriva själv i den också så att han kan planera sin dag. December och då står det. Uppkräta till Park Bio. Mimgruppen uppträder på Park Bio. I Vara. I Vara. Klockan? 6:30. 6:30. Det kommer att bli en jättefin kväll. Vad kul att få se er uppträda. Vad brukar vi göra i skolan på måndag? Gympa. Gympa? Ska du skriva in det? Han glömmer aldrig att ta med sig den till skolan eller hem. Utan det är en väldigt stor hjälp för honom. För en del barn så kan filofaxen vara en slags kontaktbok också mellan skolan och hemmet. Så att skolan kanske skriver ner lite grann vad som har hänt och som barnen behöver komma ihåg. Som föräldrarna sen kan läsa också. Men det ska ju i första hand vara någonting som barnet känner att det här är deras egen pryl så att säga. Det är en hjälp som de har. Men man kan även ha den som en slags kontaktbok. Man har gett veckans olika dagar olika färg. För att man ska kunna hålla reda på dem fast man inte kan namnet på dagen. Då kan man lära sig att på den blå dagen så rider jag och efter den blå dagen så kommer den gröna dagen och då ska jag simma efter skolan. Man bygger upp aktiviteter, kan koppla ihop det med en färg och på så vis få en struktur, en tidsordning på sin vecka. Daniel han har hittills fått ett veckoschema som stöd i skolan och hemma. Och en månadsbok. Och han är ju väldigt vetgirig och vill hålla reda på väldigt mycket själv. Han kommer snart att behöva en årsbok där han kan se längre fram i tiden.
Han har sitt veckoschema nu och det klarar han fullt ut med att placera bilder själv med lite stöd och håller reda på när olika aktiviteter sker. Men nu så behöver han även få lite mera perspektiv på tiden och vill veta vad som händer om en månad när han fyller år eller andra aktiviteter som händer. Så han utvecklas hela tiden och vill veta mer och då får man ju se till att han får den hjälpen han behöver då. Vad heter dagen som är idag? Blå. Den är blå, jättebra. Och den heter tisdag. Det har varit väldigt positivt för han har utvecklats med bilderna. Han har större kontakt idag med andra som han inte hade förut. Han kör ju teckenspråk. Och så pratar han och så har han sina bilder då. Så mormor och farmor som inte kan teckenspråket, de förstår ju han idag då. När han kan visa en bild istället. Och så spelar vi. Vad spelar vi för något? På kvällen eller eftermiddagen när han kommer hem då sätter vi in bilder på det som vi har gjort. För då kan han berätta det sen i skolan. Och sen vad han har gjort i skolan sen kör de tillbaka då. Så att jag vet när han kommer hem och kan fråga han, vad har du gjort idag? Han har ju utvecklats otroligt. Mm. Och vad har du gjort med det? Titta Daniel. Och har jag inte den här inre känslan för vilken ordning jag ska göra saker och ting så kan jag behöva stöd av en arbetsordning som visar till exempel med på bilder då. Att först tvätta händerna och sen ansiktet och sen ska man torka sig både om händerna och ansiktet och sen borsta tänderna och sist kamma sig. Så det här är jättebra att göra tillsammans så att man faktiskt är överens både barnet och jag att det är i den här ordningen man tvättar sig så att det inte är något som man tvingar på för man vill få ordning på någon annan. Simon går på träningsskola och en av de uppgifterna han har under dagen är att duka matvagnen. Då har han en dukningsmall som visar vad han ska ta fram. Att leka det är en förutsättning för att utvecklas. Man utvecklar många förmågor genom lek. Jag gjorde hjälpmedel till en kille som hade svårt att få ihop det här med Brio-järnvägen. Han tyckte väldigt mycket om att leka med den men han hade aldrig några möjligheter att bygga ihop själva rälsen själv. Vi ritade av de här olika rälsbitarna på en bilmatta. Eftersom jag visste att han hade motoriska planeringssvårigheter, svårigheter att få ihop delar till en helhet, så tog han det här genast med pusslet då, att han skulle matcha bit för bit och få ihop det här till en räls som man kunde åka med tåget på. Att upptäcka behovet av begåvningsstödjande hjälpmedel, det kan vara svårt ibland om man inte vet att det finns. Man upptäcker ju ofta att något inte fungerar i vardagen. Men ofta är det så att man tror att det hör till handikappet och då får man leva med det. Så mitt råd är att man alltid ska ta kontakt med sin arbetsterapeut på barn- och ungdomshabiliteringen och fråga om det måste vara så här. För det kan faktiskt finnas en lösning. För ofta är de här barnen inskrivna hos oss. Och de ska absolut kräva att deras barn får all den hjälp de kan få utifrån deras behov och önskningar. Våga fråga. Det är inget farligt. Våga be om hjälp.